Vi har ju haft ett antal händelser i landet, inte bara terrorattentatet på Drottninggatan, vi har haft attentat på skolor, vi har haft knivskärningar på allmän plats. Så det här är ju en vägledning om hur man ska agera vid det som vi kallar pågående dödligt våld. I den nya rapporten från MSB som presenteras idag lyfts flera förslag på hur olika myndigheter ska kunna ingripa bättre vid till exempel ett terrordåd. I rapporten tar man bland annat upp vikten av gemensamma övningar mellan räddningstjänst, polis och ambulanssjukvård. Men också bättre kommunikation och samordning mellan myndigheterna. Vad hoppas du att den här kommer att leda till? Att räddningspersonalen som ska agera vid den här typen av händelser känner sig betydligt tryggare och bättre mentalt förberedda och utbildade, övade för den uppgiften som primärt handlar om att rädda människoliv.